Men jag kommer ihåg en rolig grej, förstår du. För han, killen hade humor, alltså, den saken är klar. Det var när Hammarby mötte på stadion ett östtyskt lag, förstår du. Och han hade emot sig en stor kraftig biff, vet du, på 90 kilo ungefär, vet du. En riktig östtysk, vet du, en riktig muskelknutte, vet du. Och han slog en tunnel på den här östtysken, förstår du. Och han grämtade till där, vet du. Så kom han tillbaka igen, förstår du, slog en ny tunnel, förstår du. Och han var ju vansinnig, den här östtysken, vet du. Ja, men det snackade med honom, säger, ja, för fan, ja, vad sa du då? Jag sa, Heil Hitler, sa jag. Så Lennart, vet du. Vad fan, är inte klokt, så kan du inte säga till en östtysk. Ja, vad fan ska jag säga, det är en tyska jag kan, sa han. Ja, vad tokig, så.